Tack Mattias för den, som man säger, etikdiskussionen. Vi ska ge oss in på en, som man säger, ett lite annat ämne. Det är nämligen dags för utdelningen av årets Hedeniuspris. Som är ett pris som Förbundet Humanisterna varje år delar ut till någon som har verkat i Ingmar Hedenius anda. Och jag ska läsa juryns motivering till årets pristagare. Årets pristagare har under en lång tid bedrivit aktiv folkbildning genom sina populärvetenskapliga böcker och föreläsningar samt genom sitt flitiga deltagande i olika media. Framförallt har han folkbildat inom fysikens område, men han har även gjort viktiga inlägg om vetenskapens generella roll för vår förståelse av verkligheten. Genom sin livaktiga, intresseväckande och nyfikna ton är han ett både eftersökt och välkommet inslag i den svenska diskussionen. I denna har han konsekvent främjat det rationella samtalet kring verklighetens natur och människans plats i världen. Och jag säger välkommen till Ulf Danielsson. Jag har inte förberett något tacktal direkt, men jag har ett föredrag som jag tänkte ge istället. Liksom fortsätta i den här andan om folkbildning och så. Men jag måste förstås säga att jag är otroligt hedrad och tacksam över det här. Och när jag blev meddelad om att du skulle få det här priset, så blev jag otroligt glad. Det måste jag verkligen säga. Och sen när man också tittar på listan av tidigare pristagare, så blir det ju inte sämre när man läser igenom den. Det får jag verkligen säga. Men istället för att stå här och prata om det här, ska jag inte egentligen gå till själva ämnet. Jag tror att jag gör det. Jag tror att det är bästa användningen av tiden. Så att då måste jag ta och plocka fram min dator. Så vad jag tänkte göra, det är att berätta dels om den naturvetenskapliga världsbilden i stort och var man står nu. Liksom, vad är de riktigt stora frågorna som man brottas med? Men samtidigt sätta in det i ett mer idéhistoriskt, ett större sammanhang. Där vi också ska se lite grann hur naturvetenskapen fungerar. Vad den säger om världen, vad den inte säger om världen. Och också lite grann de mer existentiella konsekvenser som en del av den absolut senaste forskningen faktiskt innebär. Vi ska ta det väldigt försiktigt och börja alldeles från början. Ja, var inte oroliga här, utan nu tar vi det från grunden här. Sådana här saker kan skrämma lite grann. Här står jag, nu blir det mörk energi och strängteori och svåra saker. Men nej, vi tar det från grunden. Vi börjar med frågan om jordens form. Det är liksom den första kosmologiska frågan man kan ställa sig. Och ni vet säkert att det här var något som Eratosthenes då någon gång för väldigt länge sedan då kunde sluta sig till. Ja, kanske inte bara formen i första hand. Den var välkänd att formen var rund. Men han kunde då genom att jämföra solhöjden vid samma tid på två ställen på jorden till och med beräkna jordens radie. Och det handlade om hemma i Alexandria då, en stolpe som kastade en skugga. Och han visste då att samtidigt den tiden på året, så stod precis mitt på dagen, så stod solen i zenit då, en bit därifrån i söderut i Afrika. Men samma observationer, och det är egentligen det som är själva poängen med att jag vill ta upp det här. Samma observationer kunde också tolkas på ett annat sätt. Och tolkade så också långt tidigare utav en annan grek, Anaxagoras. Han hade den uppfattningen att jorden var platt och kunde naturligtvis också förklara varför solen vid samma tidpunkt synes ha olika höjd på himlen. Han använde då de observationerna igen då på ungefär samma sätt. Och gjorde också en beräkning där han konstaterade att han kunde beräkna avståndet till solen. Avståndet till solen blev ungefär 6000 kilometer. Ingen slump att det också svarade mot jordens verkliga radie.
Man kan inte hitta 6000 kilometer i någon av hans skrifter, men han konstaterar att solen måste i verklig storlek vara ungefär som Peloponnesos. Och skulle man ta Peloponnesos, den här grekiska halvön, och skicka upp den i rymden, så skulle man behöva placera den ungefär 6000 kilometer bort för att den skulle se just så där stor ut. Så här ser vi då alltså att samma data kan förklaras med hjälp av två helt olika modeller som var och en för sig då ger möjlighet att förstå vad det handlar om. I det här fallet är det förstås att den här modellen har en väldigt begränsad tillämpning. Det här med jorden är platt. Man kan inte använda den särskilt mycket för att, särskilt framgångsrikt för att beskriva det man ser. Herodotes till exempel, en grekisk resenär, han konstaterar att det här måste förklara varför det är så varmt på morgonen i Indien. Därför att det är ju där solen då går upp och befinner sig väldigt nära jorden just där. Men i viss begränsad utsträckning så var ändå det här ett, någonting som ändå fungerar. Vi får väl ändå vara hederliga och säga det också, att vi är även i dagliga livet här när vi går ut på gatan kanske inte i första hand tänker på att jorden är rund, utan vi är ganska platt ändå, va? Så att vi kanske är lite granna i samma båt i alla fall. Vi kan ta ett annat exempel. Nu vidgar vi ramarna lite grann här. Och vi frågar oss nu, hur är det med solen och planeterna och jorden? Vad befinner sig mitt i universum? Är det jorden eller solen? Ja, Copernicus då, han var ju naturligtvis inte först och konstaterade då så småningom att nog är det väl så att det är solen som är centrum. Planeterna rör sig i banor kring solen. Men ungefär, inte särskilt långt efter, Tycho Brahe, där i slutet på 1500-talet, konstaterar att ja, det går nog att beskriva rörelserna uppe på himlen ganska väl, trots allt, genom att antagandet att jorden är i centrum. Det enda man behöver göra då för att komma lite bättre på banan än vad Ptolemaios hade föreslagit och långt tidigare, det var att anta att solen rör sig kring jorden, men alla andra planeterna rör sig kring solen. Då får man ändå den förenkling som behövdes för att slippa många av de här mystiska epicyklerna som Ptolemaios och andra då behövde bråka runt med. Och man fick faktiskt mycket av de fördelar som det kopernikanska systemet hade. Så Tycho Brahe menade att så måste det vara. Jorden i centrum, solen i omloppsbana kring jorden, men övriga planeter, ja, utom månen då förstås, i bana kring solen. Det här var ett system då som katolska kyrkan tyckte var rätt okej, trots allt. Copernicus hade de betydligt större problem eftersom det tycktes då strida mot det som man då kunde läsa om i Bibeln. Men å andra sidan så hade man ändå rätt stor fördragsamhet med det här. Man fick gärna räkna som om det var så att solen låg i centrum, så länge man inte trodde att det var så på riktigt. Det var okej att använda det här som en modell, om det nu visade sig vara enklare att räkna på det sättet. Det var alldeles okej. Men egentligen måste det vara på ett annat sätt. Och där fungerade då Tycho Brahes modell ändå hyfsat väl. Tycho Brahe förstod ju också i det här att den skillnad som man då inte kunde uppfatta på himlen mellan dessa två system, de var verkligen helt ekvivalenta, den skillnaden kan ändå finnas där och hade att göra med vilken slags fysik man i grund och botten trodde på. Och den aristoteliska fysiken, den implicerade helt enkelt det här systemet. Så hade man den aristoteliska fysiken som sin grund för förståelsen av hur naturen och verkligheten fungerade, så hade man egentligen heller inget val annat än att hålla sig då till det här världssystemet. Så småningom, och vi kommer ju till det, så visar det sig att fysiken fungerar inte som Aristoteles hade hävdat. Och det är klart att det här någonstans som vi så småningom hamnar. Men det finns ett annat exempel också som på många sätt är rätt
likartat. Det är väldigt intressant parallell här. Och nu hamnar vi i partikelfysikens värld. 50-talet, början på 60-talet hade man upptäckt massor med tunga mystiska släktingar till protonen och neutronen. Varenda röra. Den ena efter den andra. Och man ville få någon slags reda i det här. Någon slags systematik. Det måste finnas någon mer grundläggande, enklare förklaring till varför det ser ut som det gör. Och då är en fysiker då, det var flera, men bland annat Mary Gell-Mann som menade att ja, det där kan man nog förstå. Han såg att det fanns matematiska symmetrier, någon slags enkelhet. Alltså det var en systematik i det hela som indikerade att kanske vore det så att de här partiklarna vi ser, de är inte fundamentala utan de består av något ännu mindre, kvarkarna. Egentligen är det bara två olika typer av kvarkar som behövs i vardagslivet, upp och ner. Och sen finns det några andra också som vi inte behöver prata om här. Men neutronen och protonen, två nerkvarkar och en uppkvark, protonen två upp och en ner. Och alla dessa andra partiklar kunde också förstås utifrån någonting förhållandevis enkelt. Men poängen var att vid den här tiden så kunde Mary Gell-Mann, han kunde föreslå det här som ett sätt att räkna på. Men däremot så steget till att verkligen säga att de här kvarkarna finns var lite långt. Så man formulerar det som att man kan räkna som om kvarkarna finns. Men egentligen så finns de nog inte. Och ni ser lite grann parallellen till det här med katolska kyrkan igen då. Och sen är det klart att till slut blev det så lite tröttsamt då att hela tiden lägga till det här. Ja, som om, men egentligen finns de inte, utan okej, de finns väl då, eftersom allting ändå uppträder som om att de fanns. Och ni ser här då, den här spänningen mellan vad naturvetenskapen egentligen gör, det är att vi konstruerar modeller som fungerar mer eller mindre väl, och så säger vi att det är på det ena eller andra sättet, men i grund och botten, det som verkligen räknas, det är bokstavligen de här siffrorna som kommer ut, förutsägelserna. Sen kan vi ha modeller, tankekonstruktioner kring alltihopa det här som kan vara mer eller mindre praktiska och därför mer eller mindre sanna. Men det finns alltid någonstans just det här som kommer ut, de här förutsägelserna. Det är absoluta, entydiga förutsägelserna som man kan gå ut och testa. Och att jag tar upp det här, det är också därför att här ryms det också ett problem, en missuppfattning om hur naturvetenskapen fungerar som man ibland kan råka ut för. Det vill säga det att ja, nu kommer någonting nytt. Betyder det att allt det gamla då plötsligt är fel? Och många gånger kan det vara så då att det är bilden, det är modellen som förändras på ett dramatiskt sätt. Medan det finns en annan kontinuitet i när det gäller förutsägelserna. Det här som är lite tråkigare. Det här som handlar om de här siffrorna som kommer ut. Det som kan mäta och experimentellt testas. Och på så vis i det här fallet så fanns ju egentligen hela innehållet där redan från början. Man kunde räkna ut förutsäga egenskaperna hos de här partiklarna. Och sen att dessa fysiker i något skede plötsligt gick från att säga som om till att de verkligen finns är i någon mening mindre viktigt. Men jag ska ta ett ännu mer tydligt exempel på det här. Färden dit är något lite längre och nu ska vi röra oss ut i rymden. Och frågan är, vad finns där ute för någonting då? Ja, vi har ju konstaterat då att sedan, eller vi vet då sen nära 100 år tillbaka i tiden, inte riktigt, men snudd på att universum expanderar. Galaxerna rör sig från varandra. Rimligtvis bromsas de upp på något vis av gravitation från all den materia som finns där. Det finns galaxer fyllda av stjärnor och så vidare, gasmoln, stoftmoln. Hur mycket materia finns där? Ja, då har man konstaterat då att det är långt mer än det som syns här, därför att de här stjärnorna, de rör sig inte riktigt som de borde. Och det tar vi som tecken på att det borde finnas någonting mera där ute. Därför att vi tror på de här gravitationslagarna. Nu för sig så kan man ju fråga sig att ska man göra det då? Ja, det finns exempel på lite grann både och faktiskt om vi går tillbaka i historien. Jag kan göra en liten utvikning kring det också eftersom det också är väldigt lärorikt. Om vi tittar på upptäckten av planeterna i solsystemet. Så var det mycket riktigt så att i mitten på 1800-talet så upptäckte man att Uranus rörde sig inte riktigt som den borde.
Och då drog man slutsatsen eftersom man litade på Newtons lagar. Det måste finnas något som stör och påverkar. Man räknar på det och man kunde mycket riktigt då förutse existensen av en ny planet. Neptunus. Man upptäckte den. Det var verkligen så att de här störningarna var ett tecken på att det fanns någonting mer. Så att det är ju lite grann i parallell med det här. Sen finns det för sig då två andra historier då på samma tema. Det ena har att göra med Merkurius rörelse kring solen. Som inte heller följde riktigt Newtons lagar. Det fanns en liten anomali. Då föreslog man existensen av en ny planet, Vulcanus. Skulle ligga närmare solen än vad Merkurius gör. Man letade, hittade ingenting. Och så småningom, för faktiskt precis i dagarna, 100 år sedan, så upptäckte Einstein att det där kunde förklaras med hjälp av en ny teori för gravitationen, den allmänna relativitetsteorin. Någon ny planet behövdes inte, utan det var fysiken i grunden som var man inte hade en korrekt förståelse för. Sen finns det ju det här tredje exemplet också som kanske inte är riktigt lika upplyftande. Och det rör med Neptunus bana kring solen som inte heller riktigt tycktes följa riktigt den kända fysiken. Man använde också det för att förutse existensen av en ny planet. Och man hittade också en 1930 Pluto som låg ungefär på rätt ställe. Fast det var ju bara en slump. Det är en liten pluttig isdvärgplanet som inte alls kan påverka Neptunus. Och det visade sig att mätningarna av Neptunus rörelse var felaktiga. Den följde mycket väl de etablerade gravitationslagarna. Så ni ser, det kan gå åt olika håll. Och vi vet förstås inte riktigt var vi hamnar här. Men nu tror vi ändå att man kan lita på gravitationen. Och förmodligen så finns det någon ny okänd materia där ute. Men vi kan ju inte vara riktigt säkra. Man kan också försöka kartlägga var den här materian finns. Med hjälp av hur materian via sin tyngdkraft kan påverka ljuset från mer avlägsna galaxer till exempel. Här har vi en närbelägen galax omgiven också med mörk materia rimligtvis. Hur mycket materia finns där? Ja, vi kan se hur bilder av mer avlägsna galaxer förvrängs när de rör sig genom den krökta rumtiden kring den mer närbelägna galaxen. Och på så sätt så kan vi mäta och väga en galax på det sättet. Och man kan till och med kartlägga var någonstans den mörka materien finns. Här är en kollision mellan två galaxhopar där röntgenstrålning från gas, het gas, markerar var gasen har hamnat någonstans. Och genom att titta på de här förvrängda bilderna så kan vi kartlägga var den mörka materien finns. Och vi ser hur gasen och mörka materien har hamnat på olika ställen. Den mörka materien verkar vara någonting formbart, påverkbart som rör sig på sitt eget sätt. Men än så länge vet vi förstås inte vad det är för någonting. Det finns olika metoder att komma vidare. Kanske med partikelacceleratorer skapa mörk materia i labbet. Eller se effekter av mörk materia ute i galaxen. Där kanske de här partiklarna, för man tror att det är någon form av okänd partikel, krockar med varandra, skickar ut strålning som vi kanske kan observera från jorden. Eller rent utav här på jorden fånga vilda partiklar som kommer farande utifrån rymden. För att vi är ju mitt i rymden, vilket innebär att den mörka materien finns också här. Och är det en form av dessa okända partiklar så genomborras vi utav miljarder varje sekund. Och det vore ju intressant om man på något finurligt sätt kunde fånga dem och studera och se vad det är för någonting. Men egentligen kan vi inte vara riktigt säkra. Det här passar in i vår modell nu, men det kanske är något annat som ligger bakom. Sen har vi ju det här med den mörka energin. Det är riktigt underliga. Det är nämligen så att den här mörka materien, det är betydligt mycket mer än vanlig materia i universum. 5 gånger mera, säg. Men sen finns det ännu någonting mer okänt och mörkt. Den mörka energin. Och den upptäcktes när man studerade hur galaxerna då rör sig från varandra och istället då för att långsamt bromsas upp faktiskt tycks börja accelerera i sin rörelse. Det är någonting som skjuter på och får den här rörelsen att gå allt snabbare och snabbare. Någon slags antigravitation rent av. Ja, otroligt märklig och överraskande upptäckt när den kom i slutet på 90-talet.
Vi kan göra en jämförelse här. Här är en cyklist som har fått lite fart i backen där i början. Sen rullar här med upplyfta ben och det går långsammare och långsammare upp i backen. Ungefär så hade man tänkt sig att universums expansion skulle utspelas över tid. Långsammare och långsammare borde rörelserna och galaxerna då utvecklas. Eventuellt till slut kanske stoppas upp och, så att det rasar ihop igen. Eller så bara fortsätter det i evig tid. Frågan var vilket. Men det astronomerna upptäckte var då en tredje möjlighet. Det går nu snabbare och snabbare istället. Vi befinner oss i en vansinnesfärd utför en backe. Ingen bromsar, det går bara snabbare och snabbare. Galaxerna rör sig allt fortare ifrån varandra. Och vi kommer att hamna i ett universum som blir allt ödsligare, tristare och tråkigare. Och vi kommer att hamna där lite fortare än vad vi tidigare hade kunnat befara möjligtvis. År miljarder fortfarande, men det är någonting väldigt gåtfullt med det här ändå. Varför ska det nödvändigtvis gå så fort? Och fortare dessutom. Här är det då den mörka energin som vi konfronteras med. Något då som finns där överallt, även här, utspritt över hela universum, som skyndar på universums expansion. 70% är i form av denna mörka energi. 25% mörk materia, bara 5% i form av sådana som vi och stjärnorna. Och det som naturvetenskapen hittills faktiskt helt och hållet har koncentrerat sig på. Det är för att vi inte känt till existensen utav någonting annat. Nu kommer jag då till poängen med att ta upp just det här exemplet i det här sammanhanget. Och då är det Einstein och Newton som får ställas emot varandra. Vad Einstein då grubblade över igen då för precis 100 år sedan, det var att hans ekvationer tycktes kräva ett universum som utvecklar sig och inte är statiskt. Det här var ju något som helt stred emot den uppfattning man hade vid den här tiden om hur det skulle vara. Universum föreföll ju vara just statiskt. Men hans ekvationer förutsåg en utveckling. Att universum expanderar eller möjligtvis då kontraherar. Men det där lyckades han då på ett fiffigt sätt att komma runt. Genom att han upptäckte i sina ekvationer en möjlighet att plocka in någonting nytt. Den kosmologiska konstanten som åstadkom ett statiskt och evigt universum. Där man dessutom inte behövde bekymra sig över den här knepiga frågan om en skapelse eller en början. Vilket din sig då Einstein tyckte var rätt skönt att slippa bekymra sig över. Så han hade en del olika skäl. Dels hade han ett vetenskapligt observationellt skäl. Liksom, att okej, vi har inte sett att universum utvecklar sig. Så att utav det skälet är det rimligt då att plocka in den här kosmologiska konstanten som man kallar det för. Å andra sidan så fanns det något mera kanske rent utav känslomässigt skäl här. Att det vore skönt att slippa det här med att börja konfronteras den här frågan om att allting har en början. Men som vi har sett nu så stämmer det här inte riktigt. Universum utvecklar sig. Det upptäckte man på 20-talet. Och behovet av den kosmologiska konstanten försvann. Sen har man ägnat då decennier åt att försöka förklara bort det. Men nu har den kommit tillbaka. Den finns där i form av den mörka energin som dominerar universum. Och inte nog med att det är inte det att det då precis då motverkar gravitationen utan det skjuter över målet. Universum expanderar allt snabbare och snabbare istället. Men vi kan här, på det här krönet här som markerar det faktum att universum då för ungefär 5 miljarder år sedan saktade in lite grann i sin expansion och sen går det snabbare och snabbare och snabbare igen. Vi kan i detta krön faktiskt se just en liten litet minne av Einsteins statiska universum. Det universum han drömde om det skulle ha svarat mot en i praktiken omöjlig balans uppe på krönets topp. Men så är det inte i vårt universum utan vi åkte raskt över och nu är vi på väg utför utan hejd. Men Newton då, ja han hade ett liknande problem. Eller trodde sig i alla fall ha ett liknande problem. När han då räknade ut då med sin gravitationsteori hur planeterna skulle röra sig kring solen så blev han orolig över att de här ekvationerna inte var riktigt stabila. Att det fanns en instabilitet här. Återigen då någonting då som
han menade då inte stämde överens med det statiska universum som också han var övertygad om. Han plockade då inte in någon kosmologisk konstant för att få ordning på det hela, utan han plockade in Gud som var garanten för att solsystemet skulle vara stabilt. Och i båda fallen så gjorde de här två herrarna då rätt onödiga antaganden, för att vare sig Gud eller den kosmologiska konstanten behövdes i det avseendet då för Einstein. Och solsystemets stabilitet, ja, det är någonting som man definitivt kan diskutera. Planeternas banor kring solen är inte särskilt stabila, utan det händer både det ena och det andra allt eftersom tiden går. Sen kan man ju också då kontrastera de här två modellerna utav gravitationen med varandra. Här finns ju återigen den här frågan om ett paradigmskifte, det vill säga Einstein kommer och säger att Newton har helt fel. Nu ska vi tänka så här istället. Och då, som det brukar heta då, läroböckerna måste skrivas om och så vidare. Kan man då också hävda då att jaha, det här betyder återigen ett exempel på hur vetenskapen egentligen inte vet någonting. Allt det här var fel. Nu ska vi tro på Einstein istället. Hur ska vi ha det? Kan vi lita på det här nu då? Ja, det är en dramatisk skillnad i hur man ser på gravitationen. Här är en kraft, här är inte en kraft, här är det krökt rumtid. Det är en väsensskilt. Men när man tittar på de resultat som trillar ut ur de här ekvationerna, så är de i de allra flesta vardagliga sammanhang praktiskt taget identiska. Det är någon skillnad i någon decimal någonstans. Det är klart att en ingenjör som bygger en bro behöver inte bry sig om Einstein, utan det räcker med de newtonska lagarna. Det fungerar alldeles utmärkt. Klart att Newton fortfarande är sann i någon mening, men det var inte hela sanningen. I extrema situationer så måste man ta hänsyn till annat, när vi pratar om universum i stort eller svart hål eller andra mer finstämda effekter som vi kan ha tillgång till genom noggranna mätningar. Eller för den skull om man vill använda en GPS, då måste man ta hänsyn till allmän relativitetsteori, eller snarare de som har byggt GPSen och håller reda på satelliterna där uppe och tidsförskjutningar och så. Men det sista som jag ska säga, det där ska vi inte tala om, det är en annan implikation som den här typen av fysik och naturvetenskap har också för mera sån här livsåskådningsfrågor i stort. Det här är inte bara om, ja, i viss mån kan man säga att jag har det här modeller som beskriver och talar om vad vi ser och kan mäta. Men det är klart att det är också någonting som säger i förlängningen om hur världen också är inrättad på ett annat plan. Och den kan också då tala om och avföra olika idéer vi kan ha om världen och säga att så här kan det faktiskt inte vara. Och en sån fråga nu som det här har relevans för, det har att göra med vårt universum i stort, om det är det enda, om hur mycket som är en konsekvens utav logisk matematisk nödvändighet, om hur stort vårt universum är. Och här finns det en väldigt intressant fråga som kommer upp. Strängteorin, den infördes som ett sätt att försöka förstå hur man får ihop gravitation, kvantmekanik till någon slags harmonisk enhet. Och man hade också en dröm här, en dröm som egentligen inte är särskilt välgrundad, men en dröm ändå att allt skulle vara ett resultat av just matematisk logisk nödvändighet, att världen skulle vara unik och i någon mån kanske till och med vacker i sin allra mest genomskådade och fundamentala form. Minsta beståndsdelarna, små vibrerande strängar, beskriven utav matematik som många gånger kan vara rätt knölig, och man måste ha rätt många års erfarenhet innan man kan förstå att det här är vackert. Ja, vi går vidare. De här ekvationerna som ni såg där, de ger konsekvenser för att, ja, till exempel att det måste finnas extra dimensioner. Fler än de tre som vi nu ser omkring oss här. Ungefär som den här lindansaren här som går i en endimensionell värld. Väldigt tydligt att det här är en endimensionell värld. Varje steg åt sidan här och det tar slut. Nej, det är en endimensionell värld. En linje man kan gå längs med. Andra utflykter får man nog passa sig för. Den här lilla myran däremot har en tvådimensionell värld.
den yta som den kan krypa runt på. Kan krypa längs med den här vajen, men också runt. Så vi ser här när vi förstår upp att det finns en liten extra dimension som man kan utforska. Så kan det vara i vårt tredimensionella rum ytterligare dimensioner att utforska. Strängteorin ger dessutom upphov till en mängd andra strukturer. Och det hela börjar raskt bli ganska komplicerat. Och poängen med det här är att den här ursprungliga drömmen om den här rena, unika teorin då, som skulle ge en total förklaring på allting. Matematisk logisk nödvändighet skulle förklara alla aspekter utav vårt universum. Den drömmen kommer liksom lite granna på skam. Och det påminner ju lite grann också om hur biologin utvecklades. Från att från början handla om en unik skapelse där de levande organismerna var konstruerade och på ett visst sätt utav nödvändighet, till ett resultat utav en slump där resultatet ibland blir ganska dåligt, som i fallet med våra ögon, och ibland ganska bra, som fallet med bläckfiskens ögon. Jag tänker då på hur nervcellerna antingen råkar gå utan, alltså nervtrådarna antingen går ut och skymmer de ljuskänsliga cellerna som i vårt öga, och dessutom sen måste samlas ihop i den blinda fläcken för att kunna gå tillbaka i hjärnan. Eller bläckfisken där allting går rakt bakåt och konstruktionen är betydligt mer effektiv. Man ser hur i biologin hur det finns då bra eller dåliga konstruktioner av en slump. Det är evolutionen som förklarar och beskriver alltihopa detta. Och ändå har i fysiken så länge funnits kvar den här drömmen om att allting ska vara så vackert och rent och självklart. Bara man gräver tillräckligt djupt. Men kanske är det i själva verket så här, även inom fysiken. En Rube Goldberg-maskin. Allting görs inte på det bästa och mest effektiva sättet, utan bara på därför att det råkar blivit så. Det här är en pennvässare, kan för övrigt säga. Otroligt komplicerad pennvässare, men den gör sitt jobb. Lite grann så funkar det i det biologiska livet. Det funkar, men kanske inte mycket mer än så. Och så kan det också vara när vi börjar gå in och titta i fysikens innersta. I vårt universum. När vi gräver oss in i det allra minsta. Eller bakåt mot historiens början. Så är det såna här saker vi hittar. Slump, tillfällighet. Inte alls särskilt snyggt eller vackert. Och detta i sin tur. Kopplar an till. Vad strängteorin nu börjar. Att visa oss. Ett universum. Som är mycket större. Än det vi ser omkring oss idag. Det här är liksom ett litet hörn där utav en slump har blivit hyfsat trevligt och mysigt då, så att vi kan umgås här tillsammans och titta på en stjärnhimmel som inte är alldeles för stökig och brutal och farlig. Ett universum som är relativt gästvänligt för liv. Men rimligtvis då utav en slump, och därför utgör bara en litet hörn av något som är väldigt, väldigt mycket större. Om det nu stämmer, om det verkligen är på det här viset, ja, det kan vi inte riktigt veta. Och man kan också ta det här tillbaka till en liknande historiskt avgörande skede i vetenskapens utveckling i början på 1600-talet, när det också stod egentligen två tankar emot varandra. Då gällde det solsystemet och jordens existens. Det Kepler hänvisade till matematisk logisk nödvändighet och försökte beräkna exakt hur solsystemet skulle se ut. Jordens avstånd från solen skulle kunna beräknas med exakthet grundad i skön gammal grekisk matematik. Och det till detta hörde förstås då också att detta solsystem rimligtvis var det enda. Sen var det då Giordano Bruno som hade en helt annan uppfattning. Han såg stjärnorna uppe på himlen, föreställde sig andra världar, andra planeter. Tänkte sig att universum och alla dessa världar var så oändligt mycket större och mer mångskiftande än denna lilla begränsade plats och detta lilla begränsade solsystem. Kepler läste Brunos skrifter och blev vettskrämd. När han läste om att det skulle finnas alla dessa andra
planet, alla dessa andra platser att vara på, utan synlig ordning eller kontroll, utan bara hipp som happ i ett universum som kanske var ändligt stort. Det gillade verkligen inte Kepler. Och man kan på något sätt ändå dra en parallell då till våra dagar och hur man ser på den fundamentala fysiken. Det finns många som fortfarande är som Kepler. Strängteorin föddes egentligen i det här sättet att tänka. Någon slags skönhet, att världen måste i grund och botten vara skön och vacker och enkel. Andra börjar nu efter att ha tittat på de här ekvationerna och funderat, det kanske inte riktigt är så. Och kanske är det helt enkelt så att det vi ser omkring oss är bara en liten del av något oändligt mycket större. Själva verket så är det här en geografisk upptäcktsresa. Om man pratar om andra universum och multiversum, så är det helt enkelt bara en del av det som man kan kalla, ja, det här gamla ämnet spekulativ geografi i någon mening. Man funderar, finns det någonting på andra sidan berget? Man kommer fram till en strand. Finns det en annan kontinent? Hur kan den se ut? Långt där borta. Tittar upp på himlen, funderar, kan det finnas andra planeter? Jorden den enda? Och nu tittar ut, försöker omfatta allt det som vi kallar för vårt universum och funderar, ja, det här kanske inte hela historien heller. Och här får man då också en förklaring möjligtvis på varför vårt universum förefaller vara så väl inrättat för att det ska uppkomma liv. Och jag ser nog det att fysiken ligger 150 år efter ungefär biologin när det gäller att ta hand om sitt skapelseproblem. Och det här är en del i att göra fysiken lite mer vuxen än vad den kanske har tett sig under senaste decennierna. Eller århundradena, eller årtusendena. Komma i fatt biologin. Okej, tack så mycket. Hörrni, vi har tid för frågor. Vi har rejält med tid för frågor faktiskt. Så att ordet är fritt. Det finns nog många. Existentiell svindel får man ju av att höra såna här presentationer. Vem vill ställa en fråga? Tore? Ja, jag läste ju fysik och teoretisk fysik när jag var ung. Och då så tänkte jag ju så här, nu är vi snart framme vid sanningen. Alltså, hur ser verkligen universum ut? Och även småpartiklarna. Men ju äldre jag har blivit, ju mer har jag ju förstått att det är väldigt långt. Det finns mycket mer kvar att fundera över. Och därför tänkte jag så här, kan det vara så att skillnaden mellan min kunskap nu och din, den är försumbar i förhållande till så mycket mer det finns att lära sig om universum? Ja, det tror jag. Jag vet inte hur jag ska tolka det där riktigt, men jag väljer att tolka det i positiv anda och svara ja. Jag tror att det är precis just så. Och jag tror också att det finns någonting. Alltså, det finns ett problem i särskilt det sätt som fysiken presenteras och populariseras. Och jag är själv också jag lider också lite grann utav det där. Att man försöker göra det till någonting så märkvärdigt i någon mening. Alltså att nu är man de här ultimata ekvationerna på spåret. Det är liksom den dramaturgin som hela tiden har spelats upp då, att man håller på att lösa universums gåta, liksom det är olika typer av rubriker i populärvetenskapliga sammanhang och så. Jag tror inte att det fungerar så, utan jag tror det är att vi hela tiden är vi begränsade av vår biologiska ofullkomlighet, detta faktum att vi har dessa små hjärnor som gör sitt bästa att försöka orientera sig i en tillvaro som för allra mesta ter sig ganska obegriplig och svår bemästrad. Att då på något sätt kunna hävda att vi har en möjlighet att ställa oss utanför den fysikaliska världen och tro att vi kan förstå och begripa alltihop. Och dessutom hävda att detta något måste vara enkelt och matematiskt skönt eller vad det ska kunna vara för någonting.
det är en föreställning som för mig ter sig mer eller mindre religiös. Och jag tror också att det finns en koppling däremellan. Vilket också innebär att, jag har inte något riktigt belägg för det här, men jag tror att det är vanligare att astronomer och fysiker utav, som ägnar sig åt de här fundamentala frågorna, den tendens att de är mer religiösa än vad till exempel biologer och utvecklingsbiologer är. Och det här menar jag då är ett problem. Att man har en naiv förväntan på att just den här, på den här fysikens renhet. Och jag tror att här har fysiken att lära utav biologin helt enkelt. Det finns en barnslig naivitet inom fysiken att man tror att man ska kunna lösa de här frågorna, att få den här totala förståelsen. Och det är någonting jag tror att man ska vara försiktig med. Och jag menar då att den här tanken på det multiversum rätt tolkad faktiskt är någonting som pekar mot en större ödmjukhet inför hur svårt det här faktiskt är. Det kan vara fel alltihopa det här va, fortfarande. Men ändå, det är det som tilltalar mig i det hela. Får jag fråga en sak då? Om jag får vara djävulens advokat här, eller kanske Guds advokat snarare då. Religiösa skulle ju kunna säga så här att ja, men det här är multiuniversum. Det är något som ni bara hittat på för att slippa inkludera Gud i ekvationen för att förklara för det finjusterade universum. Vad svarar du på det? Ja, jag tycker att, om man väl förstår att det är precis det som är konsekvensen av multiversum, då har man redan då kommit en bit på väg. Va? Så att det tycker jag är viktigt, för att det finns andra typer av missförstånd kring det här. Okay. Men då har man redan då kommit en bit på väg. Och då är det klart att jag har hittat på... För det finns inga belägg, menar jag? Eller? Nej, alltså det... vad man får säga så här då, att det finns då en... Den enda teori som hittills har kunnat foga samman kvantmekaniken och gravitationen på ett framgångsrikt sätt, strängteorin, har inbyggt i sig, förstår vi nu, just den här möjligheten att faktiskt beskriva flera olika universa. Så att det finns någonting som inte bara är att hitta på, utan det är en djup insikt som kommer när man verkligen tar utgångspunkt i det vi känner till och förstår, gravitation och kvantmekanik, och sen gör vårt bästa för att se vart resonemangen leder. Då hamnar man i det här. Så att det är ett icke-trivialt resonemang verkligen som leder fram till det. Men eftersom det handlar om naturvetenskap, och som vi har sett, så kan det inte alltid att man alla gånger hamnar rätt. Så måste det till också observationer och experiment som bekräftar det här. Så i den meningen kan man säga, ja visst, det finns ett problem. Vi kan inte säga att det verkligen är så. Men det är en möjlighet som är rimlig. Och låt oss arbeta vidare så får vi se var vi hamnar någonstans. Sen kan ju också den som även anammar det här med multiversum då säga, ja okej då, men... Det betyder bara det att Gud är ännu större och skapat alla dessa olika möjligheter. Och visst, det är någonting som man inte kan argumentera emot. Men det som är intressant med det här, det är att det ändå ger en möjlig förklaring. Och jag menar att det är en väldigt möjlig förklaring på ett problem som jag menar ändå det finns anledning att ta på allvar. Och det har att göra med då att vårt universum förefaller ändå så pass finjusterat. På samma sätt då som jorden i sig är finjusterad. Och där har vi förklaringen. Det finns flera olika jordar. Det är slumpen som har gjort att det ser ut just så här. Men det finns flera planetsystem med olika planeter. Och någonstans av en slump så blir det rätt. Och det är väldigt rimligt då att höja sig en nivå och se vårt universum som en del av något väldigt, väldigt mycket större. Men det är klart, visst, det kan man inte... Man kan inte hävda då att allting är löst och det är klart och det är precis så här det ligger till. Absolut inte. Nuvarande ärkebiskopens bok som heter Gud är större. Det är ju inte ens en fullständig mening. Det är ungefär som att säga, jag kan varken cykla. Har ni tänkt på det? Det är lite roligt. Gud är större än vad då? Ja. Förlåt, det var en parentes. Men vem hade vi på fråga? Jo, jag hade en fråga. När jag läste din bok så tror jag inte riktigt att jag greppade det där med symmetrier och supersymmetri. Tar det för lång tid att kommentera det nu? Skulle gärna vilja höra vad du har att säga. Jag kan säga bara någonting väldigt kort. Det där... När jag raljerade lite grann över det här med att söka den här enkelheten hela tiden, så förnekar jag inte att det är ett
ett väldigt praktiskt och användbart förhållningssätt när man ska lösa ett problem. Man ska naturligtvis försöka hitta en så enkel lösning som möjligt. Fast inte enklare än så. Det Einstein har sagt någonting liknande då. Och det finns också historiskt är det klart att just söka efter vacker matematik har trots allt varit ett framgångsrecept. Så det är någonting som man ska pröva. Även om man hela tiden måste vara medveten om att det kanske inte löper hela vägen fram. Supersymmetrin, det är en möjlighet då att utvidga den kända partikelfysiken på ett sånt sätt att matematiken blir faktiskt mycket snyggare. Och man löser också upp ett antal av de problem som annars snabbt infinner sig. Och supersymmetrin säger lite kort då att det måste finnas flera partiklar, flera typer av partiklar än de vi ser, som är inplacerade i ett alldeles speciellt mönster som kompletterar de partiklar som finns nu har vissa egenskaper, och supersymmetrin säger att de måste kompletteras med ytterligare partiklar som har lite andra egenskaper för att den totala mängden av olika typer av partiklar då ska uppfylla vissa typer av matematiska mönster. Det är grova drag det supersymmetrin handlar om. Det handlar om en balans i de typer av partiklar som finns. Och förutsäger då existensen av nya partiklar som man kan försöka hitta med hjälp av partikelacceleratorer. Och det råkar dessutom vara så att de här nya partiklarna har precis rätt egenskaper för att kunna svara mot den mörka materien. Och en av de favoritkandidaterna till den mörka materien. Du hade en fråga. Ja, när man diskuterar vad som finns eller metafysiska frågor så stöter man ofta på hos vissa då, the God of Gaps, som ska liksom förklara alla de här gapen. Och så som jag tolkar lite det du sett här så att gapet framåt i det vi inte förstår alltid kommer att vara större och större liksom. Men vilka gap ser du utifrån vad vi vet idag så att säga? Jag tänker på vart uppkommer våra begränsningar i vad vi kan veta? Jag tror att det är så här att det är mycket möjligt att vi aldrig riktigt kommer att uppfatta att det finns någon begränsning. Alltså nu bara spekulerar jag. Jag menar, det här är verkligen meta-fysik i någon mening. Men jag tycker att det är väldigt naturligt att föreställa sig att det finns saker, alltså ren fysik, som vi aldrig någonsin kommer att kunna förstå. Av denna rent, jag menar, det här är väldigt litet jämfört med allt det här andra. Även om man kan tycka att det är väldigt komplext, att våra hjärnor är väldigt komplexa och så. Men lite ödmjukhet tror jag ändå är på sin plats. Men detta behöver nödvändigtvis inte innebära att vi kommer till en punkt och vi konstaterar att nu förstår vi allt det som vi kan förstå. Och sen finns det en gräns och det där kan vi inte fatta. Utan det förefaller mer rimligt att vi är helt enkelt så dumma så vi kommer inte ens förstå att vi börjar närma oss den här gränsen. Utan det blir allt mer och mer, så mer frågor vi kan ställa, fler svar som vi kan få. Men, och den här resan fortsätter närmare och närmare kanske den här gränsen, men vi kommer liksom aldrig att förstå att vi närmar oss den, utan vi bara fortsätter och fortsätter, och det finns alltid saker som vi aldrig någonsin ens i princip kommer möjlighet att komma fram till. Men det här är bara min lilla naiva känsla för hur det kan vara. Men du din teoribildning här nu då, universum expanderar och accelererar, kommer det pågå oändligt länge, så som du ser det? Ja, alltså vårt universum, det är mycket möjligt att det kommer att utvecklas och expandera i någon mening i evig tid, även om det till slut kommer att bli meningslöst eftersom det inte kommer att finnas någon som kan observera och egentligen ställa några frågor där. Så att det kommer att bli meningslöst i den bemärkelsen. Galaxerna, de kommer att kollapsa till stora svarta hål som sen kommer att stråla bort och försvinna. Så att det kommer inte... Det blir väsentligen tomt. Men det som är positivt i det hela då, det är att det finns då andra universa då som existerar, föds och utvecklas på sina håll och kanter. Så att det blir då... Om man nu då tycker att det är besvärligt då att just vårt universum då kommer att utvecklas och så småningom
småningom dö. Det känns ju väldigt dystert. Så är det väl att jämföra med vår egen personliga insikt om att vi alla själva kommer att dö en vacker dag. Men man kan trösta sig med att det är barn som växer upp och det är nya individer som tar vid. Och på samma sätt så får man kanske se det ett kosmiskt nya perspektiv. Universum tar vid. Nya universum tar vid. Jag säger som Sir Martin Rees sa, att oändligheten är en mycket lång tid, särskilt mot slutet. Särskilt mot slutet. Ja, som biolog tycker det var trevligt att du sa att du skulle lära dig av biologi. Normalt är det ju vi biologer som har mindervärdighetskomplex, för att ni har såna krångliga ekvationer som förklarar så mycket. Men jag undrar, jag har en fråga och en liten protest. Den första protesten är mot den här fine tuning, för att när jag tittar ut i universum så verkar det inte alls gjort för att ha liv i sig. Det mesta är vakuum och det går inte att ha liv där, och det är för mycket strålning, och på andra ställen är det ju stjärnor, så där går det inte att ha liv heller, utan det är små stenar som flyger omkring. Alltså det är verkligen inte gjort för liv. Ska jag svara på den protesten direkt? Ja, det var ingen fråga, utan jag hade rätt där. Nej, svara du. Ja, men då får vi se. Ja, men det är just precis det som är intressant det här alltså. Det är definitivt inte så att universum är per avsikt inrättat för att det ska finnas liv i det. Det kan vi definitivt konstatera. För då skulle det ju inte se ut på det här viset. Om det fanns någon slags avsikt, då vore det rimligtvis så att antingen så räcker det då med den här jorden, eller så är det massor med olika jordar där det finns liv överallt. Liksom hela universum flödar över utav liv. Då är det rimligtvis så att då är det någonting riktigt skumt. Va? Jag menar, om jorden skulle vara enda planeten i ett övrigt tomt universum och allting var inrättat då för att det skulle kunna finnas liv här, det vore verkligt märkligt. Då skulle man kunna börja fundera på vad är det som ligger bakom det här. Men poängen då med vårt universum, det är ju rimligtvis så att det är liksom, om man tänker sig att man slumpmässigt håller på och grejar runt med naturlagarna och skapar det ena universet efter det andra. Rimligtvis är det väl så då att de allra flesta är helt öde och tomma och inget liv då alls. Och sen råkar det på några ställen bli precis lagom rätt för att åtminstone ska uppkomma på något ställe. Medan universum som helt flödar över utav liv är enormt osannolika. Medan de allra flesta är så lite grann så här på gränsen. Och vårt universum kan man rimligtvis då se som ett sånt exempel. Och när jag pratar om gästvänligt för liv så menar jag då inte i den här geografiska meningen, utan jag menar då att naturlagarna är sådana att om vi bara skulle ändra dem något lite grann så skulle det inte överhuvudtaget bli några stjärnor eller planeter alls. Då pratar vi något som är verkligen är ogästvänligt. Och det här är något som är lite märkligt. Och det räcker då med att man ändrar lite grann på den elektromagnetiska kraftens styrka så skulle det inte kunna finnas några stjärnor. Och den mörka energin är egentligen ännu mycket märkligare, för den har ett enormt finjusterat värde. Den naturliga värden ligger kanske på 10 upp till 120 gånger större eller så. En enorm finjustering. Så det finns någonting märkligt där. Så att, men återigen, det är svårt att egentligen kvantifiera det här, eftersom vi dessutom har svårt att ange sannolikhet för hur vanligt det är liv ska kunna uppkomma. Jag menar, om vi ändrar lite på naturlagarna, vad säger att inte liv skulle kunna uppkomma i någon annan form? Det vet vi inte. Så på det sättet så blir det väldigt spekulativt. Ja, det blir som att beräkna sannolikheten för en lottovinst som redan har trillat in på något sätt. Ja, det håller jag inte däremot med dig om. Okej, okay. Det var egentligen var min fråga den här. Okay. Jag undrar om jag får be dig, för jag har läst en bok om multiversum av Max Tegmark. Ja, vi har helt olika uppfattningar. Ja, det var det jag tänkte. Det här, vad är den olika uppfattningen? Ja, då är det så här att tycker båda om tanken på multiversum. Och ser det som en rimlig konsekvens utav strängteorin och också rimligt utifrån den här diskussionen som vi nu hade. Däremot, det som skiljer oss åt, det är perspektivet på matematiken och hur vi ska förstå universum i stort. Och då är mitt perspektiv, det är det här perspektivet att jag står här som biologiskt begränsad varelse med den här lilla hjärnan, försöker förstå världen utanför
Jag hittar olika samband som jag försöker få ihop. Matematiken är ett verktyg som jag använder för att förstå den här världen. Matematiken är egentligen bara en slags reflektion utav mitt eget tänkande. Är det någonting som är matematik är inte världen där utanför, utan det sätt som jag förhåller mig till den. Max däremot, han stiger ut ur världen så här, ser hela världen framför sig, konstaterar att den styrs av den här matematiken, den självständigt existerande matematiken som är själva fundamentet för alltihopa det här. Världen är i sig matematik, säger han. Och det är ett helt annat perspektiv. Jag står mitt i världen, biologiskt begränsad. Max står utanför och får nästan till en religiös uppenbarelse över hur allting är inrättat. Och därför menar jag då att i den här bemärkelsen så representerar just Max då den här mera naiva synen då. Det här som biologerna övergav för 150 år sedan och som i grund och botten är en religiös inställning till tillvaron. Han kommer aldrig att hålla med om det, gissar jag. Men jag kan inte tolka det på något annat sätt än just det. Det är alltså någon slags platonsk liksom idévärld där man har det här, alltså det är ren hybris menar jag då. Man ställer sig utanför och tror att man kan greppa alltihopa på det sättet. Jag måste få skjuta in då att den som vill se Ulf drabba samman med Max Tegmark så sker det på Cirkus den 12 december. Tillsammans med Richard Dawkins bland annat i ett vetenskapsvän. Då drabbar de samman och diskuterar detta. Det är ett litet tips här. Hjälp. Ja, det är intressant. Då har vi en fråga där. Om man skulle släppa ett popcorn uppifrån atmosfären här, skulle det poppa på vägen ner? Gud, vilken bra fråga. Klarar du inte den så tar vi tillbaka idén just precis. Alltså, jag vet att det finns en bok som har massor med såna här roliga frågor. De försöker reda ut det här. Om jag minns det där, jag kommer inte ihåg vad den heter. Den kom ut för något år sedan. Och där reder de ut i vad mål man kan grilla en kyckling eller en köttbit genom att släppa den från rymden. Tänk om. Jag tror det. Och då kommer man fram till att det funkar inte särskilt bra. För den kommer om den överhuvudtaget tar sig igenom ner på jorden så kommer den vara totalt förkolnad på utsidan och iskall inuti. Och dessutom kostar det väldigt mycket pengar att genomföra det här. Med ett popcorn. Jag vet inte. Vad behövs för att popcorn ska poppa egentligen? Behövs det luft eller räcker med att det bara blir varmt? Jag vet inte. Det är nog det alltså. Det är inte en självklar fråga. Jag vet inte. Ingen aning. Jag får... Okej, fler frågor. Vi hinner någon liten till tror jag. Staffan. Ja, jag hörs. Hej. Jo, jag tänkte faktiskt lite motsatt det du sa där om fysiker och naivitet. För som idéhistoriker lärde jag mig redan på grundkursen faktiskt tror att det var tvärtom. Att fysikerna var naiva på 1800-talet och trodde att de skulle kunna svara på alla frågor. Men sen efter Einstein har vi då osäkerhetsrelationen och kvantfysiken som har förstört den illusionen så att säga. Och att idag istället då är biologer som har alla svar, men som i sin tur kanske är naiva. Vilket då många teologer har använt mot Richard Dawkins och sånt där. Och då har man fått den här absurda diskussionen om att Dawkins tycker att teologerna lever kvar i 1800-talet vad gäller vetande. Men teologerna, de tycker att Dawkins lever kvar på 1800-talet och har den här fortfarande en naiv bild som då fysikerna har övergett. Men du är inte enig om det, eller? Nej, det var många turer i det där. Jag tror att det beror lite grann på perspektivet i det hela. Det är klart att i någon mening så kan man naturligtvis säga att fysiken har en mer realistisk bild har gått lite längre. Att, alltså problemet kan man väl säga då, om man nu då får kontra tillbaka då till de här biologerna, att många biologer har ett väldigt mekanistiskt sätt att se på biologin som då lånar mycket av riktigt gammal fysik och ett gammalt sätt att se på fysiken. Så där tror jag det kan finnas ett problem. Och en extrem reduktionism också. Och då kan man nog till och med kanske angripa Dawkins lite grann, åtminstone det sättet som, alltså de metaforer som man har använt när man pratar om den själviska genen, vilket i själva verket är ett extremt förenklat och reduktionistiskt sätt måste det vara att titta på biologin som
egentligen, jag menar, det är ju en konstruktion som vi har. Alltså vi väljer ut, vi modellerar någonting som i grunden är väldigt, väldigt komplicerat och reducerar det till något som vi tycker är enkelt. Så här finns det ju lite grann av den här fysikens då dröm om enkelhet som en del biologer då trots allt har ärvt. Så att det beror lite grann på hur man vänder och vrider på det hela. Och sen när du säger det här med kvantmekaniken. Ja, kvantmekaniken i sig, insikten om att den gäller, den tar ju egentligen inte koll på den här drömmen om att kunna förklara allting. Va? Utan då kvantmekaniken blir en del av den här allomfattande världsbeskrivningen. Så teorier för allting som vi har talat om under de senaste decennierna, i termer av strängteori, den innefattar ju kvantmekaniken. Så att ja, det beror på lite grann. Man kan berätta olika historier beroende på vilken poäng man vill göra, om vi säger så. Ja. Sista frågan. Det var en fråga jag formulerade egentligen under ditt förra föredrag här. Du talar om att galaxerna kollapsar till svarta, massiva svarta hål. Och om man nu tänker på Stephen Hawkings postulerande av exploderande svarta hål, när de har förlorat tillräckligt mycket energi till följd av tunneleffekt, så skulle de explodera. Och det är ju en fascinerande tanke. Det skulle ju kunna leda vidare till ett oscillerande universum om de på något sätt då bildar ett enda stort massivt svart hål. Ser du någon... Ja, det är egentligen en följdfråga till det här med popcornet, kan man säga. Okej. Okay. Ja, men det är alldeles viktigt att de flesta menar nog, eller alla menar väl i praktiken, att Hawking är rätt så tillvida att svarta hål kommer successivt att stråla bort och faktiskt försvinna. Det kommer ta lång tid, men det händer så småningom. Och om vi då tittar då på typ Vintergatans historia framöver, hur kommer den att se ut? Jo, då kommer så småningom, det kommer ta väldigt lång tid, så kommer stjärnorna kommer att dö. Många små svarta hål kommer att skapas och andra döda stjärnkadaver kommer att finnas runt om i Vintergatan. Som sen successivt kommer att förlora energi via gravitationsstrålning. Och allt eftersom tiden går så kommer den ena efter den andra falla in i det svarta hål som finns i centrum på Vintergatan. Så kommer då att växa från de 4 miljoner solmassor det har nu då till rimligtvis hundratals miljarder solmassor. Och all den här mörka materien kommer också att trilla in där. Så hela Vintergatan kommer att bli till ett stort svart hål och alla andra galaxer också som rör sig ifrån varandra fortsättningsvis. Sen slår då den här Hawking-strålningen till. Och den här Hawking-strålningen, den kommer då att göra att de här svarta hålen då faktiskt dunstar bort. Men det här kommer då ta storleksordningen en gogolår, en etta med 100 nollor, innan det sista svarta hålet har dunstat bort och försvunnit. Och det som då finns kvar i detta fortsatt expanderande universum, det är någon liten elementarpartikel där och någon liten foton där och så vidare. Avstånden ökar dem emellan allt eftersom tiden går. Jo, alltså när det här svarta hålet liksom, sist, det är en liten puff, en liten pop då i slutet då. Det blir det, absolut. Popcorn alltså. Ja, då. Och ganska rejäl explosion också. Du kan se den på flera ljusårs avstånd. Vi tar en fråga till från honom. Du har ju de svåraste frågorna. Ja, nu blir jag lite nervös. Kan ett svart hål äta ett annat svart hål? Ja, det kan jag svara på. Absolut. Och det är mycket möjligt att vi inom några år kommer att få se det hända också. Alltså man tror att det här händer någonstans inom det observerbara universum då, kanske någon gång, kanske varje år eller oftare. Någonstans att två svarta hål kolliderar. När de gör det, då skickar de ut gravitationsstrålning, vibrationer i rumtiden. Och nu har man byggt särskilda teleskop som ska kunna se den här gravitationsstrålningen. Och de här teleskopen, de blir nu bättre och bättre. Och nu har man precis uppgraderat några av de bästa av de här teleskopen och tror att inom några år då borde man kunna se signalen då från ett par svarta hål som har kolliderat med varandra någonstans i någon avlägsen galax. Så inom några år så. Så är det.
Hörrni, jag tror att vi alla kommer gå härifrån idag med existentiell svindel. Det får man verkligen efter att ha lyssnat på Ulf. Alltså. Och, det här var ju, det är ju verkligen att verka Hedenius anda utav nyfikenhet och förundran som du talar. Så jag tror att ni alla förstår varför Ulf verkligen är förtjänt utav Hedeniuspriset. Vi tackar för att du kom idag. Tack så Ulf. Mycket. Och jag vill också passa på att tacka Lasse och ni andra som har jobbat med den här helgkonferensen som ju de flesta av er har varit på nu i 2 dagar. Stort tack Lasse för det och ni andra också. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack.